Vart fan var han? Market, tror jag. Okay. Ja. På en naps. Eller korta. Men... Nu är de på den där. Ja! Uff! Inga bulor! Nej, han kommer dansa dig. Kom igen, du har det! Så jävla fin dans! Fy fan! Världens längsta tango alltså! Fy satan! Ja, mitt hjärta höll på fittan, jag fick inte syre där i 12 sekunder.